Hej igen och hjärtligt välkomna till Alfa, Beta, Gammaskolan på webben. Du hittar som vanligt fler lektioner på vår hemsida www.matematikabg.se Den här filmen heter 1.3 och tar upp multiplikation och division med tal i decimalform. Och vi ska börja med att repetera lite begrepp. Vi börjar med begreppen för multiplikation. Talen som du multiplicerar med varandra kallas för faktorer. Svaret vid en multiplikation kallas produkt och vid division så har du över bråkstrecket det som kallas för täljare. Under bråkstrecket har du en nämnare och svaret vid en division kallas för kvot. Och som du hörde då så kallas det här strecket för bråkstreck. När man räknar multiplikation och division med huvudräkning så kan det ibland vara lite svårt att veta hur många decimaler som produkten ska ha, eller kvoten. Vi börjar med beräkningen 4 gånger 0,3. Och då vet jag att 4 gånger 3 är 12. Men produkten ska alltid ha lika många decimaler som faktorerna har sammanlagt. I det här fallet så finns det bara en decimal. Ena faktorn har ju en decimal. Och det innebär ju alltså att produkten ska ha en decimal, Det vill säga 1,2. Men hur mycket är då 4 tiondelar gånger 3 tiondelar? Ja, 4 gånger 3 är fortfarande 12. Men nu har vi ju faktiskt två decimaler. Vi har en i den faktorn och en i den andra faktorn, alltså två decimaler sammanlagt. Och då ska produkten också ha två decimaler. Det innebär att vi måste sätta dit en nolla och ett decimaltecken. Nu har produkten två decimaler. Vi kollar på några exempel så hoppas jag att det blir tydligare efter det. Och vi börjar med a. 4 tiondelar multiplicerat med 9 tiondelar. 9 ja, gånger 4 är ju 36. Men vi har en decimal där och en decimal där. Alltså ska produkten ha två decimaler. Och då måste decimaltecknet hamna där. Det vill säga vi måste sätta dit en nolla. 0,36 eller 36 hundradelar. Vi tittar på B. Där har vi fem stycken hundradelar som ska multipliceras med fem stycken tiondelar. Och då har vi ju två decimaler i första faktorn och en decimal i den andra, det vill säga sammanlagt tre decimaler. Det innebär att produkten ska alltså ha tre stycken decimaler. 5 gånger 5 är ju 25. Men för att det ska bli tre decimaler så måste jag då sätta dit en nolla och ett decimaltecken och sedan en nolla framför där också. Det vill säga 25 tusendelar eller 0,025. Och sen till sist så ska vi skriva c. Och då ser jag att det står fel här. Här ska det stå c. 24 hundradelar dividerat med 6. Då vet vi att 6 gånger 4 är 24. Men här har ju då täljaren två stycken decimaler. Alltså ska då kvoten ha två stycken decimaler. Och Då måste vi sätta dit en nolla där och sen ett decimaltecken och en nolla framför. För nu har den två decimaler. Så att 24 hundradelar dividerat med 6 är alltså lika med 4 hundradelar. Och skriver man det här med text så blir det också ganska tydligt. 24 hundradelar. 24 hundradelar dividerat med 6 är lika med 4 hundradelar. Sådär, då ska vi skriva ett svar också. A 3600 delar, B 25 000 delar och C 400 delar. Och det var alles för den här gången. Men titta gärna in på vår hemsida. www.matematikabg.se Där hittar du filmer till alla avsnitt i Alfabet och Gamma. Hej då!